VT2, välkommen till Sundsvall helg 24-25 augusti. 7 hästar bakom bil. De 7 hästarna är nu samlade bakom bilens vingar och vi har mindre än 100 meter kvar till start. Där är vi igång inifrån ett Glorious F. Laddas en bit ut i banan. Gör 6 Etosha Boko som stöttar till tät för Emilia Leo. Följs då av ett Glorious F. 2 Arrivederci. Längre ner på innern 3 Oleander Face. På gång framåt nu 7 Weekend fann loppets stora förhandsfavorit. På väg upp till 500 meter kom dit på 1.09,0 Rickard Skoglund offensiv. Uppe utvändigt ledaren nu med 7 Weekend fann i tät 6 Etosha Boko. I paret där bakom 1 Glorious F, 4 Overtime och Sofin. Sen följer 2 Arrivederci, 5 Hot. Pride avslutar gör 3 Oleander Face. Ute nu på sista långsidan i tät 6 Etosha Boko. 7 Weekend fan fortsätter att jobba utvändigt. 11,1 första 1000. Bra fart på tillställningen. Vi har strax bara 500 meter hem med Etosha Boko. Weekend fan med där bakom Glorious F, 4 Overtime och Sofin längre ner, 5 Hot Pride. Etosha Boko försöker att rycka till sig några längder, öppnar upp en lucka till de bakomvarande. På väg fortsatt via andra spår, 7 Weekend fan, 6 Etosha Boko, här kommer 7 Weekend fan. Rickaren Skoglund har petat i turbon, han vinner igen. 7 Weekend fan. Ja, vi har hästens skötare och delägare hälsansläggande ner nere. Och som Jimmy Dillner, vilken prestation. Ja, det där är svårsmält, kan jag säga. Ja, har ni känt att han är ännu bättre i jobben igen nu? Ja, men alltså, det känns att det finns fortsatt utveckling igen, men alltså han det jobb han gör på banan, det är för att vara Jämtlands häst, det är helt magiskt alltså. Ja, och Daniel, uppa någonting om fortsättningen, kommer du hälsa på nästa helg? Det är uppe på tapeten, men det är inget beslutat än. Grattis! Tack så mycket. Och här kommer Rickard Skoglund som har tagit en dubbel och jag skulle väl kunna tänka mig att han är imponerad. Är du det, Rickard? Ja, det var sen. Det första gången jag körde, men jag vet ju hur bra han är. Sen har vi efter V7-finalen där när Vickby gjorde det rätta och att han tar det lugnt, så har det kom in i en period där loppen gick fort och hästen hade full form. Så han hade lite problem då med att vinna loppen. Men han har aldrig gjort ett dåligt lopp då heller. Och nu är jag tillbaks där han ska vara och jag tänkte att idag måste vi inte ge slaget förlorat och backa ner i kön utan vi skickar fram honom. Han fick ju svar en bit på långsidan, tror jag, rädsla att de trodde att vi släppte ledningen. Men att vinna på hela blank från döden som jag tycker kraft är kvar, det är imponerande. Ja, hade du koll på ett års bok om barn och längd före 300 kvar? Ja, men jag var aldrig orolig. Jag vet att det här går ända in och jag hade huvan kvar i det läget. Jag ryckte den bara för att jag ville att han skulle segla undan också. Men jag hade faktiskt kraft i vägarna fortsatt en bit till, tror jag. Det var synd att inte kom ner på 10-9 istället, men det tror jag att han hinner göra. Berätta för oss oinvigda så att säga som inte kör häst. Vad är det som gör det? Är det rytmen, styrkan, dunge? Och nej, han har väl allt egentligen. Han är kanske inte den mest tekniska hästen ändå. Alltså, det finns de som har bättre teknik. Men det han har mellan ögonen, är, säga, hans inställning, den är enorm. Och han har ett bra driv i steget. Han är inte startsnabb som andra kan vara. Men han kommer bli bättre och bättre på den biten också. Men det är den här styrkan att han kan hålla en väldigt hög fart. Mycket längre än de flesta hästar. Jag tror att den här kommer gå riktigt långt. Stort grattis, så kör vi hårt. Så blir det 100 innan året är slut. Ja, det ser ut som att det kan bli det. Det gäller att man får köra. Kanske inte sådana här varje gång, men några bra till.